Ja, varsågod och ta plats. För nu påbörjar vi vår resa ifrån ord till handling. Jag som säger det, jag heter Susanne Wik och jobbar på Brå. Jag jobbar som projektledare och brottas med de här frågorna i stort sett varje dag. Och nu är jag lite nyfiken på att veta vilka ni är här inne. Så jag undrar därför, hur många är det som är från kommunal verksamhet? Hur många är det som är ifrån polismyndigheten? Det var ungefär 50-50 tror jag det är. Och hur många är det som är ifrån länsstyrelserna? Ja, en tapperskara också. Och sen kommer då den sista frågan. Har vi några övriga? Det var också en tapperskara. Då är jag i gott sällskap, för jag förstår att ni också brottas med de här frågorna. Och vad vi kommer att göra här idag, ni kommer att få del av tanken kring processen i de här frågorna. Min erfarenhet är, och jag tror att jag delar det med många av er andra här inne, att om det här hade varit en sakfråga, en kunskapsfråga i sak, då hade vi tagit reda på hur ska vi göra, och så hade vi med all sannolikhet löst den frågan. Men precis som vi fick höra igår på inledningen när det gäller det nationella programmet för det brottsförebyggande arbetet, så var just den grunden är att bygga processen. För det är då vi kan få en plattform att stå på. Så det här seminariet kommer att handla om hur kan vi hjälpa varandra att bygga processen för det brottsförebyggande arbetet. Och det kommer vi att göra genom att vi har ett lokalt exempel ifrån Åre. Tjejerna ska alldeles strax få presentera sig. Sen kommer vi följt av det också ha, jag säger lite slarvigt nu, Mats och Mats. Vi presenterar er mer sen. Vad säger forskningen och på vilket sätt kan länsstyrelserna stödja i det här jobbet? Kommer vi också få del av. Och sen kommer vi också avsluta med frågor. Sen vet jag sen igår att det kom några frågor direkt så här efter både Åre och efter Mats och Mats. Så att vad vi kommer att göra, tjejerna börjar och ni kommer få möjlighet att ställa en till två frågor direkt efter. Sen kommer Mats och Mats och vi gör samma då får ni ställa en till två frågor. Och den tiden som är kvar, då är det ytterligare frågor om det finns så. Jag vill se, har jag glömt något nu? Nej, det tror jag. Jo, ni har ju också papper på era bord här, så vi kommer att göra så att ni kommer att få tänka lite och reflektera själva under det här seminariet också. Men vi återkommer till det. Så, då byter vi här. Så får Eva Helin från Polismyndigheten och Malin Bergqvist från Åre kommun berätta om sin resa. Tack. Ska du börja? Jo, nu hörs jag. Ja, vad kul. Vi ser. Trevlig kväll igår. Ja. Ja. Eva Helin heter jag, är lokalpolisområdeschef i Jämtland Härjedalen. Tidigare var jag närpolischef i Åre. Och det var där vårt samarbete eller samverkan började. Och jag heter Malin Bergqvist och jobbar som folkhälsosamordnare, och det kanske låter lite udda i sammanhanget, men det är ju så kul när man jobbar i små kommuner för att man får göra allt möjligt. Så att det innebär att folkhälsosamordnaren i Åre jobbar också som brottsförebyggande samordnare och ANDT-samordnare. Så hänger det ihop med det. Då ska vi trycka. Vi börjar. Ja, vi kör. Där. Ja, vi backar bandet till 2011 i Åre. Det var ingen rolig vinter där uppe. Vi drabbades av ungefär 50 våldsbrott den vintern. Och det kan ju tyckas vara en liten siffra och inget stort problem. Men i Åre så blev det ett stort problem, och det beror ju på att den här byn är väldigt liten. Allting ligger nära och det blir väldigt, alltså de som lever och bor där påverkas kraftigt. Även turisterna då, det är ungefär 25 000 till 30 000 turister i veckan under vissa
veckor under vintern då. Och vi som jobbade där vid då, 2011, vi var 6 poliser i yttre tjänst. Och vi skulle inte bara bevaka själva kärnan, centrala Åre, utan vi hade ju hela Åre kommun. Och kommunen är ungefär 19 mil lång och 12 mil bred. Med allt från extrem glesbygd till svårtillgänglig fjällträng. Och då Åre som är ja, en storstad i sig kan man säga i miniformat. Stora utmaningar. Jag minns också den nyårsafton den vintern så jobbar jag själv. Och då drabbades vi av 19 våldsbrott i offentlig miljö på 2 timmar i centrala Åre. Det upplevdes ju väldigt otryggt där då kan jag säga. Och när vi kom hem eller när jag kom hem där på morgonen eller förmiddagen så tänkte jag så här, men det här går inte. Det här är inte klokt. Vi måste göra någonting nu. Och jag förstod att det här klarar inte vi själva, polisen. Så att det var ju då jag tänkte att vi måste samverka med näringen och kommunen. Och där började det här. Ja, precis. Jag hade precis börjat jobba som drogsamordnare och sugen och komma igång. Och visste inte riktigt hur jag skulle greppa det här uppdraget. Det var ingen annan som hade haft det tidigare. Så jag sökte ju väldigt aktivt efter struktur, något att hänga upp det på, någon utbildning. Hur gör man det här på bästa sätt? Och det var ju en lycklig slump att det faktiskt kom information om en pilotutbildning som Brå, Rikspolisstyrelsen och SKL bjöd in till då, uppe i Umeå. Som du också hade hört talas om. Så vi bara liksom, vi gör det här. Och jag tror det var 5 resor på ett år. Det var ganska ambitiöst upplägg och flera dagar. Och bra utbildning. Man fick liksom allt kring med teori, metod, alla de här delarna. Och så är det lite så här, på utbildningar kan jag ju erkänna själv. Ibland är man kanske inte den mest aktiva eleven. Man åker dit, man lär sig, man gör det man ska liksom. Men jag och Eva, vi satt ju längst fram så här hela tiden. För vi skulle ju lära oss, vi hade ju ett problem att hantera. Så varje hemuppgift gjorde vi från punkt till pricka. Vi kartlade och analyserade och gjorde handlingsplaner. För att det var ju på blodigt allvar för oss. Bokstavligt talat. Och var också väldigt liksom fullmatade och peppade efter den här utbildningen. Och tänkte att nu tar vi tag i det här. Vi bjuder in till ett möte. Vad glada alla ska bli. Och få hjälp av oss. Och få samlas och ta tag i det här problemet. Det kommer ju bli så härligt. Och vi kallade ihop näringslivet. Det var Max Hamburgbar. Det där alla samlas. Det var krögare. Det var kyrkan var med. Taxi. Vad sa du? Taxi. Taxi var Glöm med. Inte tack. Det. Taxi är bra. Ja, taxi. Väldigt bra aktör såna här gånger. Det var Mark och Plan från kommunen. Och det var företag och föreningen. Och där kommer vi taggade till tänderna. Och följande sker. Det var det absolut värsta mötet någonsin ur mitt perspektiv. Jag fick ganska snart uppleva att det var ju inte riktigt samma sinnesstämning hos våra inbjudna som hos oss entusiaster. Utan jag tror det första som hände, så som jag minns i alla fall, var att vi presenterade det här problemet. Och då började krögarna direkt att men det här hade ju inte varit ett problem om ni hade gjort ett jobb. Och det räckte ju för att du skulle gå igång. Gå igång. Fint ord. Ja, och kyrkan satt och tittade storökt. Och det visade sig att det fanns någon konflikt om markfrågan mellan företagarföreningen och kommunen som vi inte riktigt hade koll på. Ja, det var inte roligt faktiskt. Där satt vi med all vår kunskap och entusiasm och kände hur det bara dör. Det här blir ju inte något roligt. Men vi vägrar ju upp där. Vi vägrar ju upp. Ja. Det som hände på det här mötet ska man ju säga, att vi faktiskt lyckades enas om att ja, vi har ett problem. Folk slår ner varandra på Åre torg. Det är ingen som vill det. Oavsett vad vi tycker att de andra ska göra så vill vi att det ska vara ett tryggt torg. Och utifrån det kunde vi börja bena upp några små arbetsområden som vi faktiskt kunde vara rimligt överens om. Men det var precis den här tillfället då vi kunde säga ja, vi har ett gemensamt problem. Ja, titta vilken bra maskin den har bytt själv. Och det vi kom fram till där, det var ju liksom
ja, första här då, hur svårt kan det vara? Nej, det är ju inte så svårt att samverka om man börjar prata om vad man ska göra. Och då tyckte vi i alla fall att det finns alldeles för få nyktra vuxna på byn i Åre. Vuxna finns det. Ni som har varit där vet ju att det är väldigt mycket folk på liten yta. Men ingen är ju nykter. Polisen var nykter, ja. Mm. Taxi, oftast. Kyrkan, jo, de var också nyktra. Men det var ungefär så det var. Och vi tänkte att vi måste göra någonting nu, något konkret. Och då börjar vi prata om ordningsvakter på torget. Kommunen ansökte om ett paragraf 3-område då. Och det fanns ju historik kring våldsbrotten, så det var ju inget svårt att få igenom det. Så vi fick beslut på det. Och då kom frågan, vem ska betala det här då? Vem ska finansiera att inte polisen gör sitt jobb, som man fick höra då på de här mötena? Men det gick bra. Så vi gjorde så då att kommunen och näringen delade på den här notan. Och visst, de hade väl en pott pengar då. Och så fördelade vi ut det. Det tror jag första året var det så här 23 tillfällen, 23 nätter. Ja, som jag hade ordningsvakter på torget då. Och det i sin tur kunde göra då att lösgöra patrullerna i Åre så att de kunde finnas till hands för hela kommunen. För det var helt omöjligt innan. Poliserna var ju som barnvakter på Åre torg. Fick ju liksom se till att folk kom hem med taxi, ni vet. Och ät upp hamburgare nu, ta det lugnt, gå dit, gör det. Så att vi kunde ju bli mer effektiva. Och det var ju så vi fick sälja in det också. Att det var en vinning där också då. Ja, så det var ju det mest konkreta vi gjorde. Och det här har ju pågått då varje år. Och nu är det liksom inget tal om pengar, utan alla tycker att det här är jättebra och näringen med och krögar och så. Inte ett enda våldsbrott har skett på den här platsen från start. Inte ett enda våldsbrott. Jag tror faktiskt inte ett brott överhuvudtaget har skett. Så det där var ju en sån här konkret bra grej. Ja, och de kunde också fungera som värdar. De liksom fick gå någon utbildning i värdskap, för det är viktigt i Åre, eftersom vi lever på turismen där. Och då kunde de också, ja, finnas med på, där på torget och hänvisa folk till taxi. Och var ligger hotellet? Och vilken backe är bäst? Och den bästa av till skin? Ja, men ni vet så här. Så det var liksom win-win där. Toppen. Nu lade mörkret. Ja, det är nu det händer. Ja. Och nu kom ljuset, så symboliskt och fint. Vi kom också, faktiskt så kunde vi diskutera det, att vi vill ju inte att alla ska vara precis så onyktra som de är idag. Och det var nästan lite överraskande att det gick att diskutera det här med krögarna, för att det är klart, de lever ju på att sälja alkohol till sina gäster. Det är ju det där de tjänar sina pengar. Men de vill ju också ha en hög kvalitet på sina uteställen. De vill ju inte att det ska liksom rumla runt för mycket. De vill ju att Åre ska ha ett bra rykte. Så att det gick att diskutera, hur skapar vi en trygg och bra miljö kring det här. Och ansvarsfull alkoholservering hade tillståndsenheten jobbat jättemycket med. Så att det fanns redan uppbyggt ett sånt arbete. Där vi började introducera eller liksom prata kring då var kroga mot knark. Att vi skulle jobba mer med det. Och sen så hade vi den här idén, eftersom det vi såg var ju så här, uteställarna stänger klockan 2, alla i princip. Alla går någon slags lämmeltåg från uteställarna till taxi eller till Max hamburgerbar. Och det var de ställena liksom. Det var väldigt enkelt och enkel analysera. Det blev ju sådana problem också. Ni kan ju tänka en kö till Max hamburgerrestaurang på Åre torg, och så väljer ut 1200 gäster från en av nattklubbarna bara. Det var ju otroligt mycket folk på torget som skulle ha hamburgare, och alla var inte riktigt ense, va? Vem som stod först i kön. Så att det var där lite otroligt var kön egentligen, börja och sluta. Och där var det mycket tid som gick åt också, energi för oss poliser då, att hantera den där kön. Så vi började prata om det här, att det måste finnas fler alternativ till nattamat. Och det var jättekrångligt i Åre. Jag har ingen historik kring det, men så var det när jag kom. Att jag sa så här, men man kan väl ha lite korvmoja då, utanför krogarna. Nej, det gick inte.
Det var så mycket regler och det var så besvärligt. Ja, det är ju lättare att bygga en satellit tror jag än att ha en korvmoj på ett torg, kom vi fram till. Mm. Vi hade ju tänkt att vi skulle ta fram en mall liksom. Så här har man en korvmoj, enkelt, steg ett, steg två, steg tre. Men det var ju liksom, man ska ha tillfälligt byggnadstillstånd, man ska ha tillstånd från miljö- och hälsomyndigheten, Skatteverket ska liksom involveras i det här. Det var en komplicerad historia. Trots det så var det ju faktiskt den här kebab. Ja, men alltså det, kommunen sa väl, ja men vi gör vad vi kan, vi förenklar processerna. Mm. Vi gör lite mallar och vi kör på det här. Och då var det ju en tapper kille från Åre där som öppnade en kebabvagn. Mm. Och som vi fick till lite strategiskt där då. Mm. Polisen tyckte till att ställ den emellan den största nattklubben och torget. Och det blev ju en effekt där att då vek ju hälften av till kebabvagnen och hälften till Max. Ja, det är väldigt konkret, ja. Men det är ju lite så. Vi såg hur det såg ut och vad vi behövde göra och försökte liksom anpassa oss efter det. Och det är ju så vi har arbetat mycket, att då vi gick den här utbildningen och när man är ny liksom på tjänsten, man vill ju göra ett bra jobb, man vill ju använda sig av evidens och beprövade metoder och liksom göra det rätt från början. Men det är inte så himla lätt. I Åre har vi glesaste glesbygd och tätaste tätort. Olika tider på året och olika platser i kommunen. Men det är inte bara att lyfta över en modell som är framtagen i en kanske en mellansvensk stad till den här miljön. Det liksom funkar inte. Och jag berättade tidigare att vi började liksom introducera krogen mot knark. Och det blev bara tvärstopp. De ville inte. De tyckte att det här är inte Åre, absolut ska vi jobba förebyggande mot narkotika, men inte på det här sättet. Och jag jobba och liksom hade möten och övertyga och övertala och försökte få till det här. Det gällde väl för oss att hitta rätt ord. Alltså man vill inte prata om knark. Nej, men precis. Man åker inte till Åre om det finns knark. Nej, okej, vi kan inte prata knark. Vi kan inte prata brottslighet, Eva sa de hela tiden. Ja, du pratar om brott, vi kan inte prata om brott. Det är dålig PR. Nej, men då pratar vi trygghet då. Ja. Och diskussionerna var ju väldigt mycket så att vi sådär, ja men det är väl klart det är bra att det står i entrén till det här utestället att vi jobbar mot knark. Nej, sa de, vi vill inte att det ska stå knark när våra gäster kommer dit. Vi vill att det ska vara så här, man ska inte tänka på sociala problem, man ska bara roa sig och ha det härligt. Så det, vi liksom brottades verkligen kring det där tills vi började fråga, men jaha, okej då. Vad vill ni då att vi ska, hur ska det vara istället? Ja, vi ska prata om trygghet. Det ska heta Trygg i Åre. Det är vårt arbete. Idag har vi precis avslutat ett projekt. Vi fick medel från Folkhälsomyndigheten. Och till stora delar så är det är krogar mot knark. Vi har liksom byggt ut det lite. Men vad fasen? Vi skulle ju ha det här klart idag, Eva. Ja, jag vet inte. Det är Molgan. Det är någon där. Ja. Ja. Vi Trygg i Åre. Det är i princip krogar mot knark. Det som är kanske den största skillnaden, det är att det inte bara är krögare som jobbar med det här, utan det är hela byns arbetsgivare. Det är egentligen inbjudna hela kommunen i näringslivet i alla olika branscher. För en tanke är ju det att vi har den största arbetsgivaren som heter Skistar. Varför ska inte de jobba förebyggande mot alkohol, narkotika? Så att, men metodiken är ungefär densamma. Vi har tagit fram en gemensam policy, vi har haft utbildningar, vi har hemsida, Facebook-sida och har nu liksom ett nätverk som är ganska stabilt. Och det som var väldigt intressant tyckte jag att jag hade nog en fördom kring näringslivet. Särskilt jag brottades med det här och vi höll på att försöka introducera krogar mot knark, att det ska vara så svårt. Men när vi väl liksom hittar prata tillsammans, så blev de ju jätteengagerade. Nu är det ju näringslivet som i princip driver Trygg i Åre. Projektet är slut, de är jättetydliga med att de vill fortsätta. Så en stark styrgrupp som liksom, ser till att sprida den här informationen till andra i näringslivet och driva frågan. Så att det var väldigt
intressant och lärorikt liksom, att förstå att det finns ju verkligen ett engagemang, bara man hittar rätt sätt att prata med varandra. Men det handlar om tillit också, att vi var ju liksom motorn i det här, vi satte igång det, och sen tycker jag att det är, vi ska backa ur det. Polisen kan inte vara med i alla forum, det vet ni, ni som är poliser här inne. Och vi äts upp av det ofta. Ja. Men att när det här börjar liksom funka, då backar jag ur. Och idag jag är bara imponerad att de är så engagerade och driver det här Trygg i Åre projektet som ni måste ta del av. På, ni har en broschyr bara. En, ni får slåss om den. Men fantastiskt projekt, som man får mycket idéer från det. Och det som blev konsekvensen, nu plockar vi ju liksom inte en befintlig modell, evidensbaserad och sådär. Vi gjorde ju vårt eget. Men eftersom det var ett projekt från Folkhälsomyndigheten, så fick vi också möjlighet att samarbeta med Mittuniversitetet, som har följt projektet från början till slut och gjort flera undersökningar under tidens gång. Och kan se att det har gjort en skillnad med det här arbetet. Så vi gick på något vis bakvägen, men fick samma resultat. Och det som var viktigt också var att vi fick med oss en betydelsefull person i byn. Och det var Krögarkungen i Åre. Och han, alltså, många respekterar honom och ja, han har stort värde för Åre där. Och vi sa det, är han med på tåget så kommer andra krögare hänga med. Så vi drog med honom på krogar mot knarkutbildningen och sådär. Och det är också en framgång. Försök att få med liksom den här nyckelpersonen i lokalsamhället. Vi ska dra igenom det här nu. Vi vill bara visa väldigt Det där är egentligen bara lite snabbt. Nu går bara den här statistiken tyvärr till 14. Men vi vill bara visa kurvan. Sen vi börjar med alla de här samverkansidéerna och ordningsvakter på torget och sådär, så har brottskurvan sjunkit. Oj, den gick fort, men ni hann se. Jag tror det är Susanne som manipulerar den här, så vi ska skynda på lite. Jag fattar. Mitt jobb, sen vi liksom gick den här utbildningen tillsammans, så fick vi lära oss väldigt mycket förstås kring samverkansöverenskommelsen. Och nu finns ju också medborgarlöftena. Och det var lite så här i gruppen att en del tyckte det var lite besvärligt. Vi har ju andra dokument, andra handlingsplaner vi jobbar efter. För mig i alla fall har det här varit otroligt användbart. Dels i vårt samarbete, att det blir väldigt tydligt. Vi har ett dokument där vi har gjort en överenskommelse. Så har vi jobbat hårt med aktivitetsplan och uppföljning. Vi gör om det varje år, följer vi upp det här och lägger till nya aktiviteter eller drar ifrån. Så att det här är verkligen ett verktyg som går otroligt bra att använda sig av och som också blir väldigt begripligt om man redovisar till exempel för sina politiker eller andra inom kommunen. Så att det är också ett sätt att liksom strukturera arbetet. Ja, slutligen då. Nu sammanfattar vi det hela. Vad är nyckeln till framgång? Jo, det är ju att samverka. Och då menar vi verka, alltså ha verkstad. Inte sitta i möte efter möte efter möte och planera och tycka. Utan snabbt bara, vem gör vad? Man har, som vi sa då, enas kring ett problem, man kan börja så. Och sen bara, vad kan du göra utifrån dina förutsättningar? Och vad kan du göra? Och vad kan du göra? Så det händer något. Ja. Och hitta någonting i det här, då det liksom kärvar. Så det finns alltid något man kan enas om. Och det är nog en av de viktigaste lärdomar jag har dragit. Så fort man hittar det här, vad det än är, liksom, så går det att börja nysta, bygga vidare, även fast det går trögt. En vän i viken, en boj i bukten, Eva. Vackert. Det vart ju så, då vi åkte de här resorna till Umeå, där vi bor i Norrland. Det är långt. Man åker länge. Man hinner prata länge med varandra. Det är ganska bra, visar det sig. Enda gången det kärvade var då vi skulle förklara för varandras verksamheter. Jag visste exakt hur polisen funkar, du visste exakt hur kommunen funkar. Det var inte sant. Nej, jag var bara irriterad och sa, men precis det här, hur svårt kan det vara? Men kom igen, fatta beslut, vi kör. Och Malin bara, nej men nej. Det ska tas i olika sammanhang. Men det var också väldigt, väldigt nyttigt att lära känna varandra. Och misslyckas, lära och fortsätta. Det är klart att det inte var jättelätt hela vägen. Och vi misslyckades och vi hade olika ståndpunkter och
det var beslut som skulle fattas på olika nivåer. Ja. Men det kan inte skrämma en. Alltså, har man ett mål så måste man dit. Mm. Det och bara där är så. Det är väldigt bra att vara två och liksom hitta sin boj i och sätta igång, gör något. Det är det jag menar. Verkstad. Alltså det, visst, man ska inte slarva med kartläggning, men ta hjälp av andra. Och det här prestigelösa. Alltså jag tycker att poliserna har varit jättedåliga på att säga bara, oj, det här fixar inte vi. Utan vi ska alltid fixa allting och vet bäst. Men så är det inte. Utan sträck ut en hand och be om hjälp. Ni är mycket bättre på vissa saker än vad vi är. Det märktes ja, men, också det är ganska också tydligt. Så här, man jämdrar att jag skulle kunna hålla på att kartlägga en ett halvår till. Ja. Men du bara, vi vet nog. Vi sätter igång. Vi kör, kom igen. Det här är good, det enough. Good enough. Malin är akademiker. Säger, alltså, säger inget mer om det. Mm. Ja. Och så att följa upp och utvärdera hela det här. Som vi alltid ska göra. Men det finns ju en poäng med det. Man kan ju faktiskt lära sig saker emellanåt. Det behöver inte vara så himla krångligt heller. Det finns mycket bra statistik som... Det var en guldgruva att få ta del av er statistikbank till exempel. Mm. Perfekt. Så att det är väl i princip det vi tänkte säga. Ja. Nu ska vi vara tysta. Nu ska vi vara tysta. Har vi fått tecknet. Vi har fått tecknet. Vi har våra kontaktuppgifter. Tack så jättemycket. Otroligt intressant att få ta del av, tycker jag. Ett konkret exempel. Även om det handlar om våld i offentlig miljö, som är ett exempel, så är det framförallt att lyckas med samverkan. Och jag tyckte du uttrycker det så snyggt. Verkan, verkstad. Alltså det, att försöka få det ett steg till. Och innan vi släpper in forskningen och länsstyrelsen här så tänkte jag bara höra. Vi tar två frågor om det så att ni sitter nu. Jag tar vi en här framme. Det kom, ja, förlåt. Jag skulle vilja fråga Eva lite grann. Som det låter så är du väldigt rakt på och du är väldigt, kom igen nu så gör vi det. Har det varit problem att jobba tillsammans med Malin då? Och är det hos kommunen problemet ligger med allehanda beslut och så vidare som måste tas och det ska grunnas på dem fram och tillbaka? Ja, det är ju Malin som är problem. Nej, absolut inte. Skulle vi repetera? Ja, vi skulle repetera också. Är det så att det problemet ligger hos kommunen eller kan det ligga hos polisen? Givetvis hos båda. Fördelen för mig var att jag var chef och hade beslutsmandatet. Så jag satt ju där och kunde säga ja, nej, vi kör inte. Malin hade inte den rollen. Så att det var ju liksom ett problem. Men det var liksom inte problem med kommunen eller liksom polisen. Och att jag är rakt på, ja, det kan vara ett problem. Det är kanske Malin. Alltså, ja, att jag är väldigt mycket verkstad. Men jag tror att just det att man kompletterar varann. Ja. Vi har fått fråga många gånger, varför gick det så bra för er? Och jag tror att det beror också på vår relation. Alltså hur vi är, att vi kompletterar varann. Vi satt 50 mil upp och 50 mil ner i den här bilen då, till utbildningen. Och vi verkligen pratade och lärde känna varann. Så att jag tror man måste ge den här tiden och man måste tycka om varann och man måste ha roligt. Och, ja, det där, det kan inte vara så formellt och så. Och det var ju också en effekt av att vi kunde vara strategiska med att du är rakt på. Så att du så käppraka politikerna när Eva kom in i rummet. Bara, nu är det så här och det här ska vi göra. Vi börjar här och slutar där. Ja. Det var jättepraktiskt för mig. Jag kunde ju bara liksom stå vid sidan. Ja, Malin sa alltid så här, kom i uniform, kom i uniform. Pistolen var om allt. Skyddsväst, allt. Tack. Jag tror vi kan göra så. Det är nog fler som vill ställa frågor. Så att... jag vill bara säga det. Jag menar just med korvmorgarna och för att få det till att gå i lås direkt när man ser vad problemet är så att säga. Var det där ni hade någon större väntetid och så som kunde gjort snabbare? Jag tycker det är ganska snabbt ändå. Kunde kommunerna snabba på ytterligare när det gäller beslut och tillstånd och så när det gäller KMO? Möjligtvis, men vi släppte den bollen ganska snart och började. Alltså det vart för trögt. Ja, men då jobbar vi med andra saker. Vi jobbar mer med ordningsvakterna istället då. Och det gav ju resultat. Så att det är också lite prestigelösheten där att oj, det här vart inte bra. Eller var svårt. Det som var lätt för oss det är att Åre är Åre och ingen vill ha negativ reklam om året. Så näringen, kommunen, alla är väldigt måna om att det ska vara väldigt bra och trevligt och
tryckt i Åre. Så tryckte jag på de knapparna. Jag gick ut i media och talade om hur hemskt det var. Ja, då ringde ju kommunalråden lördag morgon och var livrädda. Mm. Vi tar en fråga till innan vi släpper in nästa gäng. Ja. Skulle vilja börja med att tacka för en så behjärtansvärd programpunkt som handlar just om de mindre kommunernas förutsättningar. Men jag har också en fråga, för jag har pratat med många trygghets- och säkerhetssamordnare på kommuner i olika glesbygdskommuner i Sverige som menar att de har slutat att gå på råd för framtiden, för att oftast är det bara exempel från storstadsregioner. Så min fråga är faktiskt till dig, Susanne, om det inom Brå har funnits en diskussion hur man kan bli relevant för fler kommuner, så att säga. Mm. Intressant fråga, och det är precis en sån diskussion som vi har fört tidigare, men kanske framför allt att vi faktiskt har fört den i år för att få bredden, för det ser inte likadant ut i en storstad som det gör i en glesbygd eller i en mindre kommun, ska vi säga också. Så att det har varit vår ambition. Då är jag jättenöjd med det svaret. Tack. Ja, tack. Då ska ni ha tusen tack så länge. Tackar, tackar. Tack. Och nu är ju jag, och det tror jag ni också är, jättenyfikna på att höra. Vad säger forskningen kring de här frågorna? Att få verkstad gå från ord till handling. Och det kommer Mats Jakobsson ifrån Luleå tekniska universitet att berätta om. Han står här i rutig skjorta och försöker få i ordning tekniken. Och sen har vi också Mats Burman ifrån Länsstyrelsen i Norrbotten som kommer att dela med sig av sina erfarenheter. Hur vi då kan jobba med och stödja det lokala arbetet. Och som ni hörde igår så är det också så att Brå och länsstyrelserna har fått i uppdrag att också ytterligare stödja lokalt. Så då känns det som att lite spännande att vi är lite steget före här, får vi faktiskt säga. Så, varsågoda! Ja, Mats Burman heter jag. Jag är länsstyrelsens ANTD-samordnare. Och den som kliver upp på scen bredvid mig är... Mats Jakobsson är vid Luleå tekniska universitet och forskare där. Mm. Jag är glad för den sista frågan, för är det någonting som jag slåss för så är det de mindre kommunernas förutsättningar som verkligen ser mindre ut. I vårt län är 8 kommuner under 10 000 invånare och de har helt andra förutsättningar att klara sig än andra, och det ska vi försöka återknyta till i det vi gör. Och det vi ska prata kring egentligen, det är de här sakerna, från ord till handling. Eller hur man kan omsätta kartläggning. Kartläggning kan ibland vara handling och ibland också vara saker som kan vara väldigt tidseffektiva om man gör det på rätt sätt. Så man ska liksom inte känna ibland att det här att man pratar om saker och ting inte har, att det är liksom på något sätt bortkastad tid. Utan gör man det på ett bra sätt, framförallt utifrån att man har ett gemensamt mål som vi kommer tillbaka till, så är det oerhört viktigt. Och framförallt också att vi utgår från de mindre kommunerna som har sina egna förutsättningar. Och så. För det är precis som någon sa här, alltså att det är ibland, det hör vi upp hos oss också, att det är för mycket storstadsbelysning och fenomen. Och där finns ju också resurserna på ett annat sätt med forskning och annat. Och då måste vi tänka på ett annat sätt. Och det här är vad vi kommer att prata om. Och vi kommer dels ge en bakgrund utifrån ett småkommunsarbete som Länsstyrelsen i Norrbotten och Västerbotten har drivit i 5 kommuner. Lite grann kring att skapa lokal statistik. Vi har ett exempel på hur man kan tänka där. Och lite grann kring att kartlägga, följa upp insatser och synliggöra arbete och insatser, vilket är oerhört viktigt för att motivera människor att orka dra vidare. Och lite grann kring hur man kan använda, gå från kartläggning till handling. Och så. Är det något vi har glömt? Vi tänkte prata lite om några sådana framgångsfaktorer då man jobbar
förebyggande, ANDT och BRÅ förebyggande, ja. Tänkte säga några ord också. Ja. För det hänger ihop så att säga med kartläggning också. Ja. Det här är då ett utvecklingsarbete som handlar om, vi har andra småkommunsarbeten som är parallella till det här, men det här är själva uppstarten som handlar om ett arbete i Malå, Sorsele, Norsjö, Arvidsjaur och Arjeplog. På en yta motsvarande Blekinge, Småland, Skåne och halva Halland, 19 000 invånare. En yta motsvarande hela Belgien också, bara för att ni får lite referenser. Nu ska jag tävla i någon form av vem som har mest glesbygd, så ligger vi bra till. Jag drar den där med Stockholm. Ja, jag kan ju göra det också. Skulle Arjeplog ha Stockholms befolkningstäthet, då skulle det bo 51 personer i Stockholm. Det skulle vara lite spännande. Och det vi vet, vilket också handlar om mindre kommuner, det är att det finns högre tillgång till alla droger även i den mindre kommunen. Vi kommer visa en bild på det sen. Vi vet också mer om vad som fungerar idag i ett förebyggande. Det handlar dels om hur man bygger en struktur för det förebyggande arbetet. Det handlar om policies, det handlar förstås om samverkan, och där är ju året alldeles lysande exempel på hur man gemensamt kan få hitta det här gemensamma målet som driver en framåt, och att det är en resa att göra det, men också att man kanske kan bygga kunskap kring det. Framförallt som de är inne på, att prata om de förväntningar vi har på varandra innan vi startar det här arbetet. Så att vi vet att vi har, den här startrampen ser ungefär likadana ut. Och där finns det lite verktyg som vi kommer att knyta till. Metoder finns. Vi vet vilka evidensbaserade metoder. Och frågan är precis som Åre är inne på, hur kan vi anpassa dem till mindre kommuner? Och vi vet också hur man har drivit andra nationella projekt som vi vet har varit framgångsrika på ANDT-området. Och förstås att vi måste överföra den kunskapen till de mindre kommunerna på ett bra sätt. Och det som kan vara bra för er att veta är att nu när vi pratar, beskriver vissa saker, så utgår vi ibland från folkhälsa och de bestämningsfaktorer som finns för hälsan. Exempelvis vikten av arbete och utbildning för att kunna känna att man har en plats i samhället, att man klarar skolan och de här självklarheterna. Och det tror jag är det pratar man inom det brottsförebyggande, att det är liksom vad ska man säga, en indirekt förutsättning för arbetet. Men finns inte de, så kommer vi hela tiden ha ett system som fyller på de här problemen, om inte människor känner att de hittar sin plats och sin tillit till samhället i stort. Som en ingress utifrån det här förhållandet mellan folkhälsa, brottsförebyggande och ANDT-förebyggande. En viktig sak är ju att en mindre kommun kan inte tänka i stuprör, utan man måste bygga ihop ANDT och brottsförebyggande. Och i det brottsförebyggande arbetet också tänka väldigt, väldigt brett, så att man tänker in andra saker. Och är det något som jag tror de små kommunerna i synnerhet inte orkar med, det är att hantera den här perspektivträngseln. Det vi handlar om att föra in våld i nära, våldsbejakande extremism, våldsförebyggande arbete, för självmordsprevention, förebyggande arbete mot psykisk ohälsa, och alla olika myndigheter kör in det här. Och jag tror att det brottsförebyggande arbetet kan vara ett paraply, så att kommunen kan göra kloka medvetna val och veta att de gör saker som är hållbart och fungerar. Men framförallt att jobba med ANDT och brottsförebyggande arbete, där man vet, precis som Åre visar, att man kan göra saker som får effekter på kort sikt. Det motiverar att jobba långsiktigt. Det här är förutsättningar för att kunna vara en del av det här arbetet. Det är att förstås att man gör det här till en kommunövergripande fråga som inbegriper alla nämnder och företag och vad det nu kan vara för någonting. Att det finns en politisk enighet, det är ju ganska skönt för politiken att veta att det är en fråga. Om man har rätt kunskaper så kan man enas om vad man ska göra för någonting. Det var inte givet från början. Det finns kommuner där man fick ett ungdomsgäng som blev ett stort problem, och så skulle man lösa det politiskt. Så skulle politikerna vara duktiga och ha den bästa lösningen, som vi hade i några kommuner, och hade inte kunskaper. Då blev det liksom käbbel om vem hade den bästa lösningen, istället för att ge den här uppgiften till tjänstemännen, som skulle ha kunskap till det systemet, så man vet vad man ska göra på kort sikt och vad man ska göra på lång sikt. Och så, gemensam kunskap har vi varit inne på.
Och förstås att hitta roller som politiker i synnerhet tycker jag är viktigt. Det andra kommer Mats att gå in på. En effekt av det här arbetet, det var faktiskt, och vi har det fortfarande som en del av vårt system, det är att vi har ett gemensamt avtal mellan 5 kommuner och polisen. Och för att kunna, och där blir länsstyrelsens jobb, blir ju då att dels är det här kommunernas åtagande. Det handlar väldigt mycket om att få gemensamma kunskaper egentligen när man startar ett sånt här projekt för att, och sen att upprätthålla det på ett schysst sätt. Så vi, nu när det här projektet som vi hade medel för avslutades 2014, så vi har kört det i princip i snart 3 år efter det som länsstyrelser, och det innebär att vi håller i nätverksträffar och vi gör årliga konferenser för att kunna följa upp arbetet och motivera de som finns där. Och vid våra nätverksträffar så finns polis och de tjänstemän som finns i de här kommunerna. Vi träffas och vi åker till kommunerna. De kommer inte till oss. Vår grej är att åka ut till kommunerna och finnas i deras verklighet. Vill du gå och köra vidare? In? Jag pluppar fram några bilder till framgångsfaktorer. Vad heter... Nu måste jag ta glasögon här så jag ser vad det står för. Annars så, ja, ni förstår. Jag vet fan, det blir bättre det här. Vänd om. Ja. Vad heter det man kan säga, och som kännetecknar alla såna här arbeten, så finns det ett antal såna här framgångsfaktorer som man kan ha i åtanke då man börjar fundera på en sån här sak. Jag har följt ganska många såna här projekt genom åren. Alla har inte varit ANDT, alla har inte varit bra med. En del har varit såna här, det man kallar folkhälsoprojekt, men som har såna manifesta mål att det här är ett folkhälsoprojekt, ungdomar ska bli mer delaktiga och känna sig integrerade och så vidare. Det är de uttalade målen, men sen ser man att det finns ett antal latenta mål med såna här projekt, alltså att de faktiskt är brottsförebyggande också. Jag kan ge 2 exempel. Ett projekt handlar om att få ungdomar med i ungdomar som inte är intresserade av idrott men är konst och design intresserade och sådär, att de skulle få vara med och utforma stadsmiljöer, utsmycka dem då. En konsekvens av det här då, det uppfyller ju väldigt väl egentligen de här manifesta målen, men det fanns en massa andra latenta mål som man inte hade räknat på. Det är att skadegörelsen på de här där de hade målat eller där de hade utsmyckat, den upphörde. Och då blir den ju också brottsförebyggande och spara pengar åt kommunen och så vidare. Va? Så att det kan man också tänka på då, att få det som kallas folkhälsa alltid inte är kanske är riktigt folkhälsa som man tänker spontant. Det har en massa andra sådana här ska vi säga, nyttiga effekter som är mer brottsförebyggande också. Det finns flera sådana här exempel. Jag har följt sådana här sociala investeringar som det kallas då. Så att det kan man också ha med sig. Så att det, särskilt kanske en mindre kommun så går de ihop många av de här, ska vi säga, perspektivträngseln och också vad man ska göra. Va? Som faktiskt berikar både det brottsförebyggande, det drogförebyggande och kanske också främja hälsa också då. Så att det är inte i våra små kommuner är inte så det jädrans, ska vi säga, vattentätt mellan vad man behöver göra. Men om vi går till de här framgångsfaktorerna, ska man säga så det dels handlar om någon form av kartläggning, så dels kartläggning över hur ser situationen ut, så man kanske kan åtminstone börja ta tag i någonting ungefär som ni gjorde i år. Alltså där finns hocken, det här måste vi börja jobba med. Den andra delen av kartläggningen är att jobba och försöka få en uppfattning om vilka resurser, kunskaper folk har vi, så att säga. Och för det bör man också veta vad då man ska börja bygga upp ett sånt här arbete om man vill ha det långsiktigt hållbart, om man säger så. Att hitta en struktur på det. Hur många samordnare här inne? Det är några stycken. Då tycker ni förstås att jag ljuger och säger en samordnarfunktion med rimlig tid till förfogande. Upplever ni att många av samordnare som jag pratar med, de har väldigt många saker på sitt bord. Va? Och tiden är inte alltid kanske den som räcker till. Va? Så här behövs kanske också en form av investering från kommunens sida. Risken är annars att vi kommer ha samordnare som brinner för det man gör. Va? Och så brinner man upp och så sen så finns det ingen annan med samma, ska vi säga,
eld i sig att börja jobba med frågan. Så att det kanske att vi måste hitta liksom en förutsättning för att en sån här samordning ska fungera, för att göra den mindre sårbar, så att säga. Samordnaren är ju den som ska vara sammankallande, inte den som driver arbetet konkret. Man ska också ha med sig en arbets- eller styrgrupp som stöttar upp det här arbetet. Och här är det bra om man har med kommunledande politiker, ledande tjänstemän och så vidare. För de är inte bara politiker eller inte bara tjänstemän, för då trillar vi ofta tillbaka i de här så kallade stuprören. Så att det här är då för att få, är det hängrännan det kallas istället? Ja. Ja, en hängränna då. För att och förankra det så att man kan jobba brett med det i vad heter det, kommunen. Jag hoppar här till nästa bild. Genomförandeplan är jätteviktiga liksom, och det är ju egentligen något som samordnaren jobbar fram tillsammans med styrgrupp och till de aktörer som man har bestämt är viktiga. De här planerna behöver inte vara särskilt märkvärdiga. Vad ska vi göra? Hur ska vi göra? Vem ansvarar? Och så vidare. För de är jättelätt att följa upp sen för en utomstående snubbe som mig eller för de som själva jobbar med det här. Vad har vi gjort? Varför blir det inte av? Och så vidare. Det är också lättare att skicka stafettpinnen vidare om någon annan ska ta över eller komma in i den här processen också. Stödstrukturer utifrån är viktiga. Kunskapsplattformar, länsstyrelsebyrå och så vidare. Men också nätverk, samordnare, aktörer och så vidare. Man kan kroka arm med kanske andra och man kanske kan fördela graser mellan mindre kommuner och kostnader och så vidare. Nu ska vi se. Jo, sen står det så här. Använda bäst kända metoder. Okej, det kan man göra. Ni går in på det här med evidens och så vidare. Och så har ni brottats över att det lokala sammanhanget säger att det här funkar inte riktigt. Vi vill inte ha något att göra med. Jag tror man kan vara ganska fräck och sno sådana här bärande komponenter från olika sådana här. Och anpassa dem lokalt. Alltså våga vara innovativ. Vi får väl pröva och sen får vi utvärdera. Gick det bra? Funkar det bra? Då kör vi på det. Annars får vi försöka något nytt nästa gång. Sen ska jag vilja säga en sista sak om det här. Jag vet inte om den punkten finns med eller jag far iväg. Ja, skitsamma. Men det handlar lite grann om hur man formulerar målen för det här. Va? Jag tycker de som blir framgångsrika, det är de som får mål och definiera, vad ska vi säga, processmål eller snarare verksamhetsmål. Vi ska bygga upp en sån här verksamhet alltså, och sätta mål till det. Vi ska ha med dem och de funktionerna eller näringsliv eller vad det då kan vara. Vi ska jobba med dem och de frågorna och det här ska vi göra över tid så att säga. Va? För att det ger en klarhet i hur man ska gå tillväga. Va? Sen nästa mål, effektmålen. Gör det här någon skillnad? Va? De ska man givetvis definiera också så småningom. Men de är oftast de långsiktiga effekterna. Man ser inte omedelbart liksom att det här har effekt. Va? Så att jag skulle prioritera väldigt mycket verksamhetsmålen, men ändå ha med de här effektmålen, men ha stort tålamod när de här börjar slå igenom de här effekterna. Och de här de man intervjuar så att de säger 4-5 år tar att bygga upp ett förebyggande arbete. Alltså. Så det gäller ju liksom att man håller i på något sätt. Va? Jag kan stanna där. Så kan vi. Ska vi breda tillbaks? Jo, kör upp till den här. Vi ska lova att ge exempel på lokala producerad statistik. Det finns jättemycket statistiska källor numera tillgängliga. Där man kan hitta hos BRÅ alltså indikatorer på brottslighet. Collada, en kommunal databas där man kan hitta sånt som är relevant kanske för folkhälsa men också för ANDT. Folkhälsomyndigheten och så vidare. Men sen också att poliserna, när man har med i arbetet, att man får producera lite lokal statistik för den här lilla orten. Här är polisen väldigt viktig till exempel. Men sen kan man också, om man jobbar själv inom verksamhet, det här är från Arjeplog, en som Tina heter hon. Hon är inte här idag heller, hon har hört oss så mycket som vi inte har. Vi ska nämna att hon är polis också. Hon är polis också.
Och det här har hon fört statistik över orosamtal. Va? Och nu har jag satt i en sån här Excel-ark. Va? Och ni ser det över tid. Och så, hur många orosamtal, vad har de handlat om? Och så vidare. Va? Och det här är ganska enkelt att göra. Det kan ju vara någon krögare som för lite statistik. Eller någon som jobbar i en bar eller något. Ikväll var det 5 intermezzon och, eller någonting sånt. Va? Utan det kan man göra var och för sig. Och sen kan man faktiskt använda det här att följa upp. Dels synliggöra sitt arbete men följa upp och se är det några förändringar här. Va? Om vi tittar i den här så ser vi att de här orosamtalen har varierat lite över åren. Va? Men vi ser att det är faktiskt är nog pojkar som förekommer oftast i de här. Och vad har det handlat om då? Ja, alkohol och droger i de flesta fall. Och ser vi har 27 fall av det under den här tiden. Medan brott och trafik och sånt där, de orosamtalen har förekommit mindre. Och för man det här över tid så kan man också börja se koppla det här mot andra, ska vi säga, förutsättningar eller förhållanden i kommunen. Så att var inte rädd att skapa egen statistik om man jobbar med det här. Va? Jag kan bara i tillägg säga, vi sa till Tina att är det okej om vi tar upp det här som ett gott exempel? Jo, säger hon. Och så berättar hon också att när hon gör det här, då börjar man ju tänka på hur har det gått för de här individerna som jag hade orosamtal med. Och följa upp dem. Och då kunde hon liksom konstatera, utan att det finns mer i den statistiken, att för flertalet, ja, en majoritet, så har det gått väldigt bra. De har arbeten idag och så vidare. Och det är liksom, blir också en intäkt, för det är någonting som vi saknar som poliser och enskilda socialtjänstemän, så är det någon form av feedback från systemet. Men det är ett sätt att skapa feedback också. Ja. Så att man kan ha mycket användning. Det synliggör vad man gör, uppföljning av olika saker och så vidare. Va? Och det här är ju ingen märkvärdig matte. Man sitter och säger att du bara lägger ihop saker och räknar något procent. Va? Så kan man få en hygglig uppfattning. 5 minuter måste vi läsa på här. Ska vi hoppa den där? Hoppa den där så går vi på det andra. En sak som vi har gjort, vi har haft lite medel för Brå nu för att jobba fram ett system för kartläggning som passar till mindre kommuner. Och då finns det en modell som jag och Mats fastnar lite grann för som heter Community Readiness, som handlar om hur beredd är en organisation att föra in ett nytt arbetssätt egentligen, eller föra in en ny metod helt enkelt. Och i det finns det 6 olika steg som handlar om vilka insatser finns det idag, spridning av kunskap och modellen hos både chefer och medarbetare. Man vet att det blir oftast inte verkstad förrän chefen börjar prata om det här. Ledning och styrning, där man känner en tillit till ledning och styrningen att de lyckas föra in det här på ett bra sätt. Att det finns ett gott klimat, framförallt mellan de samverkande partnerna. Och sen om kunskap och frågan, om det nu är en enskild polis som ska jobba med motiverande samtal och smadigt, att man vet någonstans hur och varför man gör det här. Och förstås att det finns tillgängligt goda resurser för att jobba med det här, så att vi vet att vi kan ju inte jobba med någonting om vi inte har de resurser som krävs exempelvis för en sak. Och i sitt ursprung så är den här modellen, om ni tittar längst ner, så görs den här av externa aktörer. Det finns en firma som kan göra det här. Det kostar rätt mycket att göra den här idag. Det är 2 externa aktörer som intervjuar med den här communityn, som är de här strategiska nyckelpersonerna. Exempelvis den här superchefen i Åre skulle kunna vara en del av en sån här community, om man nu ska jobba med exempelvis ansvarsfull krogar mot narka. Den gruppen består av 5-7 personer. De här experterna går in, gör intervjuer via telefon. Och sen så får man, så hamnar man på en readiness-skala för var befinner sig organisationen och vad är rimligt att göra utifrån det där. För att ni vet, i ett system så är det några som går långt före och säger ja, vi är redan i mål, jag ska gissa att du är där. Utan att veta. Och någon säger vänta nu måste vi fundera och så vidare. Vi har liksom, ja det just det, precis. Ja. Och någonstans att få de gemensamma förväntningarna på var man ska starta, det är väldigt, väldigt viktigt i ett arbete. Och det här är en modell för att kunna göra det. Och gör man det enligt ursprunget som är framtaget i USA då förstås, så ska man göra det här. Och då ska den här experten komma tillbaka också och säga, ja ni befinner er här ungefär på
på en readiness-skala, då kan ni göra de här insatserna. Så kan man mäta igen. Men det blir väldigt kostbart för en kommun. Och en mindre kommun i Norrbotten eller Västerbotten, de har aldrig råd att köpa det här själv. Då måste vi fundera hur vi ska anpassa det. Och då kan man, ett annat steg kan då vara att vi gör en enkät, men återföringen sker av externa aktörer. Och då kanske minskar trovärdigheten i modellmetoden. Men vi valde faktiskt att göra så att vi gjorde en enkät, men vi lät den här community, den här gruppen, reflektera samtidigt som den gjorde. Alltså man fick en kvart på sig att fylla i den här enkäten som då ställde då frågor kring sådana här, ska vi säga, hur beredd man var. Va? Och sen då man hade fyllt tiden så hade vi en diskussion. Vi pratade, satt säkert och pratade en timme minst, en och en halv, och diskuterade vad fick man för tankar utifrån de här enkätfrågorna. Hur såg man på sin egen kommun och så vidare då, utifrån de här förutsättningarna då, som man avtecknade. Och det här, vad som var så intressant, det är ju att det är olika aktörer från olika delar av kommunen, och det är att man skapar faktiskt det blev ett sorts kunskapsbyggarmoment i det här, va? Och dels alltså att man lärde sig om varandras verksamhet och vilka möjligheter och vilka rimliga förväntningar, ömsesidiga förväntningar, kan man rikta mot varandra och på så sätt faktiskt sätta igång och jobba då. Alltså mer, ska vi säga, från en högre sådana, ska vi säga, kunskaps- och medvetandenivå så att säga. Ja, och några saker det gav, tror vi, mycket handlar, tycker jag, om i mitt jobb att jobba med motivation. Att veta att jag ska öka kunskapen och motivationen, åtminstone göra med politikerna så pass ambivalenta så till slut så vågar de fatta det här beslutet utifrån kloka kunskapsskäl, för att man vet att man får metoder som gör att samhället i andra änden tjänar pengar. Och det här kan ta väldigt lång tid, men det här gjorde, tyckte jag, att vi fick beslut om att man inrättade tjänster faktiskt i två kommuner. Det här bidrog till det tillsammans med annat, det är inte bara så att det här gjorde det. Det här är ett sätt. Alltså är vi en mindre kommun, då måste vi jobba på det här sättet. Vi måste öka delaktigheten, inflytandet hos dem, för de kommer aldrig ha råd att jobba på de här expertnivåerna. Och all kunskap om implementering, den ska ju inte bara finnas hos mig och Mats och några till nationellt. Det ska ju finnas lokalt hos er, så på sikt så gör ni det här själva när ni ska starta ett arbete. Så måste vi tänka i allt det vi gör. Det är viktigt. Och förutom det så kan vi säga om grupptext också vilken informell makt kommunsekreterarna har. Liksom. Ja, det var jätteintressant. Det är också intressant. Men vi håller vem med kommunsekreterare? Jag ska bara snabbt gå igenom att en kartläggning som vi har haft stor nytta av i Norrbotten, det är den totalundersökning vi gör kring cannabis som vi gör varje år. Och det som är svartmarkerat här visar att vi har faktiskt inga skillnader mellan att testa cannabis oavsett om det är en stor kommun, liten eller stor gymnasieskola. Vi ser också att det är också svartmarkerat, att de med begränsade kunskaper i högre utsträckning är benägna att de är benägna att testa cannabis. Och det syns också på den här bilden att ju mer goda kunskaper man har, ju mer restriktiv är man och så vidare. Det här är inte direkt brottsförebyggande arbete, men det utgör ett exempel på hur man jobbar med kartläggning. Och mindre grad liberal. Man ser också att de med begränsade kunskaper, där är det tvärtom förhållande, ser man att man i lägre grad är restriktiv och så vidare. Man ser också att majoritetsmissförståndet är större bland de här grupperna. Och det har lett till att vi har skapat ett utvecklingsarbete som handlar om att lärare kan undervisa om cannabis. Jag har inte tid att prata om det idag, det kräver en helt egen föreläsning. Men de resultat vi har, där vi kunnat använda vår kartläggning vid tre tillfällen, visar att insatsen ökar kunskapen hos eleverna och ger också en ökad restriktivitet. Det finns vissa begränsningar i vårt sätt att mäta, men ändå. Och framförallt så kan vi se att andelen elever som vill pröva på cannabis bland elever som fått den här utbildningen och inte fått den är faktiskt, det finns en skillnad i båda våra undersökningar som innebär faktiskt, och vilket då är ett jättestöd för de här lärarna, att de ser att de kan göra skillnad med sin undervisning, för vi kan föra tillbaka där till lärarna, vilket är en jätteviktig grupp. Det är en grupp som vi måste motivera i det här. Poängen här är att det är ju superlokalt så att säga. Det är varenda elev i varenda kommun har fått möjligheten att svara på den här enkäten, vilket innebär att vi kan gå ner på skolnivå. Och här är ju då etiska saker man får tänka på, men man kan spela tillbaka de här resultaten till
varje skola. Och också att vi kan använda våra studenter vid psykologi och sociologiprogrammet här. Här är ett exempel på hur man kan via att beforska Flashback kan ge lärarna ytterligare argument. Vi lär ju dem att bemöta elever på ett schysst sätt, men också ge tillbaka argument. Det är det de tränar i den här utbildningen de får av oss. Och det här är ett sätt för dem att ge dem goda argument. Och då kan vi använda studenter vid vårt universitet som vi kan använda på en mängd olika sätt. Och där tror jag att det är viktigt att var och en som finns i det här rummet för att titta på, har ni några öppningar mot era FOI-enhet eller program på universiteten? För oss är det direkt avgörande för att vi faktiskt kan höja kvaliteten i vårt arbete i Norrbotten. Alltså det är jävligt dyrt att köpa in en forskare alltså. Och det är få kommuner som har. Men kan man hitta ett samarbete med ett universitet där man kan utnyttja studenter i examensarbeten eller del i sådana här andra utredningskurser och så vidare som kommer in och gör sådana här saker åt kommunen, då är det i stort sett gratis om man kan få in väldigt mycket intressanta kunskaper om sin kommun. Ja. Så att ha gärna ögonen öppna eller sök kontakt med sådana här utbildningar som man kan använda sig av. Samma bild som vi använde tidigare har också varit, där har vi också kunnat se att i och med utifrån den här höga tillgängligheten så har vi också sett att en del av narkotikan har gått ut via utlämningsställena. Och det här, dels den här kartläggningen, dels mycket signaler som jag fick av polisen ledde till att vi har skapat ett arbete i de fyra norrlänen som handlar om tillsammans mot nätdroger, där vi försökte översätta de bärande komponenterna kring 100, utifrån 100% renhård träning med samverkan, utbildning och egentligen någon form av synlighet som jag jobbar med som begrepp till utlämningsställarnas personal. Och det visar också, du gör ju följeforskning där, på goda effekter. Så det här är ett exempel på hur man kan använda kartläggning och omsätta det till bra förebyggande insatser i mina ögon i alla fall. Mycket, mycket kortfattat. Vi måste ju nog sluta här. Ja. Tusen tack, Mats och Mats, säger jag då. Jätteintressant att få del av både forskning och som länsstyrelsen har jobbat med att stödja i de här frågorna. Och även om ni tog exempel från till exempel cannabis och så vidare, så ser vi att det här har ju bäring på också hur man kan nyttja de resurser och kunskaper man har lokalt och ni har lokalt. Så att det faktiskt blir, som du var inne på, att kanske inte ha så mycket stuprännor utan mer hängrännor då. Det är en förutsättning, tror jag, för att kunna lyckas. Och jag tänkte att vi gör så här också, att ni får, finns möjlighet att ställa två frågor nu till att börja med till Mats och Mats, och sen så fyller vi på också med Åre. Men vi börjar med två frågor till, om det är några tankar ni har fått under seminariet här. Några reflektioner? Ja? Ska vi se, micken kommer alldeles strax här. Det är lite. Ja. Tack. Kristoffer Forsberg, jobbar på Västerås stad. Bland annat så jobbar jag med skydd mot olyckor. Har det funnits tankar på att kombinera brottsförebyggande arbete med skydd mot olyckoprogrammet? För det finns ju vissa punkter där som går ihop med varandra. Mm. Finns det möjlighet att kunna kombinera det här med brottsförebyggande och skydd mot olyckor? Ja, vi är på väg mot det, och där är ju polisen väldigt, väldigt viktig. Vi har ju exempelvis, man kan se kopplingar, det finns ju biltestindustrin nu stark i de här kommunerna, vilket innebär, vad ska man säga, vissa risker vad gäller att de kör i fyllan och så vidare, och ibland kör de väldigt fort och så vidare. Och det har ju varit uppe till diskussion och inneburit att det finns en, det har gått ut en information som är gemensam från kommun och polis där man uppvaktar de här biltestföretagen exempelvis, som ett exempel. Man kan också se på ansvarsfull alkoholservering, ett roligt problemlösning som en krögare hade. Det var när de sa, han kryddade drinkarna, för oftast det han fick höra det var att jag vill ha det starkaste som finns, så då la han i princip vatten och lite alkohol, sen la han in en massa krydda. Och så den typen av problemlösning har vi haft lite grann. Jag vet inte om det är svaret på din fråga. Men den situationella preventionen
är ju saker som, alltså vi börjar i den här ändan kan jag säga, men så måste vi på något sätt ta med den situationella preventionen. För ett problem för de här kommunerna är oftast de bilburna ungdomarna, och vi ser också att vi, alltså, det är mer olyckor framförallt på unga män om man tar det som ett exempel. Det kommunen har också jobbat med hur ska man framföra en snöskoter och lika tillstånd och när och så. För snöskoter och lyckor också en sån här som händer. Alltså. Tack. Vi ser, finns det ytterligare någon fråga till Mats och Mats till att börja med? Vi ser, det var fullödigt som ni gjorde här. Så det. Men då gör vi så här. Då får herrarna ta det bordet och så får damerna ta det här bordet. Så. Och då ska vi göra så här. Vi ska se nu. Ska jag trycka på den? Ja. Innan vi fortsätter nu med fler frågor eller reflektioner för den delen, så skulle jag vilja be er att ni funderar i 2 minuter. Vad är det ni behöver, eller er grupp behöver, för att gå från ord till handling? Vad är det för tankar som väcks utifrån de idéer som ni har fått här nu? Så antingen skriv ner eller bara tänk för er själva eller tillsammans ett par stycken. Ta ett par minuter. Ja, ni kan börja avrunda där. Det är ett sätt att lite grann bara börja tänka på frågan så. Och nu mina vänner, när ni har fått hela den samlade bilden här av både praktik och forskning och regionala perspektivet. Finns det ytterligare frågor eller tankar som ni... Jag skulle vilja återvända till Eva och Malin då. Och nu känns det kanske lite grann som jag klankar på det, Malin, men det är inte så. Men varför, Eva, jobbar du inte med någon beslutsfattare direkt i så fall för att komma till ett konkret beslut med en gång? Nu förstår jag varför ni jobbar tillsammans så att säga. Men hade det inte gått snabbare om du hade jobbat med någon som fick lov att ta beslut istället? Jag bara repeterar frågan där då. Frågan till Eva på polisen. Varför jobbade du inte direkt med dem som var beslutsfattare inom kommunen? Nej, men det kanske inte är så lätt att göra det, utan det här var det bästa sättet för kommunen. Så att det är väl ge och ta. Vi har olika organisationer, vi är uppbyggda på olika sätt. Malin var rätt person, och sen att de har sin gång, sin beslutsgång, det är bara att acceptera och förhålla sig till. Så att, ja, det jag kan tycka det. Det måste ju liksom i de här nämnden också för att förankras, för annars så, kommer inte de till ett gemensamt beslut. Det är politiker som beslutar sådana stora frågor om förändringar i lokalsamhället, och det är inte en person. Det är lite lättare inom polisen, anser jag. Det är i fall min erfarenhet. Jag vet inte om du har något att tillägga. Det här egentligen inte. Det är ju jag som har uppdraget, så det hade blivit lite kanske haltat om någon annan hade. Sen så tänker jag att jag har gärna mer mandat och mer beslutsmakt, men vem vill inte det? Ja, jag försöker. Sen när jag jobbar med folkhälsofrågor så säger jag att det enda sättet att jobba med det här bra, det är att jag blir kommunchef, och det tycker inte kommunchefen, så att jag, ja, det är lite som det är. Vi lagar efter läge på något vis. Vi har inte riktigt, det har inte varit en fråga egentligen.
svar på det. Ja, alltså allting kan ju bli bättre här i livet, hur vi än jobbar. Men det här är good enough. Vi tycker vi har kommit liksom så snabbt som vi hade liksom, ja, förhoppning om att komma iväg liksom i det här projektet. Så att, ja, men vi är nöjda, jag ser inte det som ett problem. Men visst, allt kan bli bättre. Tack. Vi ser, har vi fler frågor i rummet? Ja. Men jag tänker så där, hur får vi sådana här dokument? Vi kan producera fantastiskt fina dokument som ligger på hyllorna och samlar damm. Hur gör vi det här med implementera? I båda, både i kommunala verksamheter men även hos polisen. Hur jobbar man med det? För det är en sak att informera. Det kan tas på ett nämndsammanträde och så vidare. Och det är ju en sak, men om vi ska få det till verkstad, då måste vi implementera. Det innebär ju också att alla kollegor behöver känna till vad är det vi håller på med och jobbar med. Jag tänker det här som ni har nu, Trygg i året till exempel. Hur har ni liksom lyckats implementera det? Ja, som sagt, då var frågan. Plan är en sak och kan vara väldigt bra, men hur implementerar vi planen så det blir verkstad av det på riktigt? Information, information, information. Alltså jag tror man ska prata mycket. Man måste se till att de förstår uppdraget, det ska vara tydligt och det ska vara väldigt tydligt för chefer. Vad är vi vill? Det är signalvärdet. Man måste tro på saker fullt ut, det är jag helt säker på. Sen har vi gjort, vi har förenklat dokumenten. Vi började med röda och gröna och gula gubbar, så där så vi ser vem gör vad och hur ligger vi till och när det är slutfört. Så här, superlätt, jätteöverskådligt och tydligt. Och det är viktigt för medarbetarna. Och sen medarbetardrivet då, givetvis. Att man måste lyssna på dem. Och ja, det ska ju komma bra idéer från dem. Så att det är väl lite så jag tänker i polisen i stort. Vadet sätter jag som chef, men hur rätt, det är upp till medarbetarna. Just vad det gäller Trygg i året så handlade det mycket om att skapa en angelägenhet kring frågan. Och det var ju på sätt och vis ganska enkelt för att ingen vill ju att Åre ska vara otryggt, det är det vi lever av. Det är liksom turismen som behöver vara, som är näringen liksom till området. Även för boende, alla har ju sina barn som växer upp där, som vistas i området. Så det var inget svårt att skapa ett intresse för frågan egentligen på något håll. Sen tänker jag att det gäller alla andra styrdokument som regnar tätt. Så försöker vi jobbar ganska mycket med att hitta ett sätt att förhålla oss till det. För det som ni var inne på, att det är väldigt svårt att hantera allt som kommer från nationellt håll och jobba med det aktivt. Och till exempel jag har egentligen 3 tjänster i en. Men att vi försöker hitta en hållbarhetsplan där man kan förliva de här andra styrdokumenten och utifrån våra lokala behov prioritera hur mycket kraft vi lägger på var och en. Man får vara ganska krass där, tror jag. Om det ska bli verksam. Vi ser Mats vill också komma. Ja, för det första så tror jag sådana genomförande planer är bra och att man kan titta på dem och använda, alltså att de är så konkreta och att de är så tydliga för vem som tar ansvar för vad. Och också, jag ska ta ett exempel från mitt län där en kommun i Aftonbladet blev utsatt när det var lite nyhetsstarka, när de hade nyhets, det var dödsfall på 2 unga människor som man visade upp i studenthattar och så vidare, och då började liksom nationell media att skapa nyhet kring det där, att hur är egentligen i den här kommunen och så vidare, och började intervjua folk, och då ställde de frågan till kommunalrådet, hur vill du beskriva ett narkotikaförebyggande arbete, och så svarar kommunalrådet, jag vet inte. I jämförelse med den andra kommunen där vi hade ett dödsfall utanför en krog där man hade jobbat systematiskt och även jobbat lite grann med sin kommunikation. Vilket innebar att när man hade en dödsmisshandel utanför en krog så, och det var på en mörk plats, och de sa, men varför har ni inte upptäckt den här platsen tidigare? Det blev liksom vinken från media. Och den här samordnaren tillsammans med polisen kunde säga, vi har gjort trygghetsvandringar med krögare och andra intressenter, och det är ingen av dem som har pekat ut den här platsen.
Och det innebar ju att de kunde liksom ta död på den här nyheten. Och jag tror att det är viktigt där att fundera över när det värsta händer. Hur ska vi kommunicera gemensamt? Det är någonting som jag tycker man ska träna på att fundera över. Så att man vet att man ser samma budskap. För det är ganska lätt som kommunpolitiker att säga, precis som du var inne på, ja, att ja, men polisen, de har inga resurser, de gör ju inte sitt jobb. Och då har vi stärkt, då har vi verkligen sänkt varumärket både hos kommunen och hos polisen. Det finns exempel på kommuner där man har haft en bra sån här styrgrupp som man har jobbat tillsammans med vad heter det, samordnaren och så vidare, och stämt av liksom styrgruppens arbete mot såna här övergripande långsiktiga planer för kommunen, va? Och så småningom så har det då kommit in aspekter av det här in i styrkort. Och då innebär det att då får man en förankring i hela kommunen, och varje förvaltning ska ha med det här i sitt styrkort, den här, om det är friska miljöer eller om det är trygga platser eller vad det kan vara. Då får man ju en förankring, och då sker ju ett systematiskt arbete också. Men det är ganska, det är en ganska lång implementeringsprocess, så att säga. Tack. Ja, jag ser att ni kanske är lite trötta så här på förmiddagen. Men vi har tid för i alla fall två frågor till, om det finns tankar. Ja, då ska vi se. Det är det. Ja, hej, Sven, kommunpolis i Ulricehamn, Tranemo, som är två små kommuner i Västra Götaland. Jag har en fråga till Åre då. Ni nämner inte att ni har ett brottsförebyggande råd eller lokalt tar beslut där. Jag tänker, det har varit, i alla fall för mig som kommunpolis i Åre, har varit viktigt att få med kommunchefer och beslutsfattare där som ger mandat till det ni gör. Men jag hör egentligen ingen av er säga att ni har den strukturen. Är det rätt, eller hur har ni det? Mm. Ska jag bara repetera frågan där. Ni har inte nämnt att ni har ett brottsförebyggande råd och att man kan fatta beslut i det rådet. Hur ser ni på det? Hur ser det ut? Vi har jobbat en hel del med strukturen, och vi har bilagt till samverkansöverenskommelsen, så finns det förebyggande forum, kallar vi det för. Och då har vi i olika nivåer. Vi har en nivå som där vi kallar alla på golvet, kan man säga lite slarvigt, men alla som jobbar till vardags med ungdomar samlas 4 gånger per år och stämmer av med varann. Och det är ett väldigt öppet forum, det brukar vara välbesökt och angeläget, man utbyter erfarenheter eller information helt enkelt, och samverkan uppstår. Sen har vi ett motsvarande Brå som är under förändring, för det är numera hälsofrågor inbakat i det. Jag kan inte säga att det är det klockrena forumet, att vi tar strategiska beslut och att det rullar på. Det är cheferna i verksamheten som har beslutsmandat. Men jag tycker att det har varit lite svårt att få igång ett löpande arbete, kontinuitet i arbetet, en angelägenhet där. Och sen har det blivit beslutat så att ska det bli politiska beslut, så tar man det i ordinarie liksom beslutsgång. Att då skriver jag ett yttrande och så får man ta det i sin nämnd och så går det den vägen. Så vi har inte haft några politiker i motsvarande Brå. Men vi har absolut en struktur för att hantera frågorna inom kommunen. Och i de här samverkansgrupperna jag pratade om ingår också polisen, hälsocentral, delar av näringslivet, kyrkan är med också. Ja, det är det. Så ser det ut. Vill ni komplettera någonting eller inte? Nej. Då har vi en fråga till här. Jakob Kina, Länsstyrelsen i Västra Götaland. Åre då, det här arbetet som ni genomfört. Jag saknade ett perspektiv, och mycket av den problematiken som ni beskriver är ju kopplat till restaurang- och krogmiljön. Hur har ni arbetat med tillsynen utav de här verksamheterna? Det är ett område som ni dels båda myndigheterna ansvarar för var för sig, men framförallt också gemensamt i samverkan ska arbeta aktivt med. Ja, om jag ska repetera frågan då. Vi saknar perspektivet kring tillsyn av alkohol. Hur ser ni på det? Det sker hela tiden kontinuerligt. Varje gång polisen är ute och tjänst besöker en krog, så är det en krogtillsyn.
Och vi har för vana att skriva dokument varje gång vi går in på krogen, och det är hur tjatigt som helst, kan poliserna tycka. Men där vi har ett jättebra samarbete med alkoholhandläggarna, så det kan bli tillsynsprotokoll som där inte står någonting egentligen, men ja, ett klockslag, ett datum står, så att man vet ändå att vi har varit där och tittat och det är okej. Så vi är väldigt bra att producera sådana tillsynsdokument och har gemensamma kontroller också då, givetvis med kommunen. Ett par gånger per år, ibland en gång då tyvärr. Men poliserna kör väldigt mycket krogtillsyner. Och det är väldigt många krogar i Åre kommun. Jag tror att det är 130, va? Och de flesta ligger liksom inom en liten yta, geografisk yta. Så ja, om det var svar eller lite, ja. Ja, vi har inte fokuserat på det här eftersom syftet var att visa att vi jobbar mer bredare egentligen med de här frågorna med alla arbetsgivare. Det var en av synpunkterna från krögarna också, att vi vill inte, varför ska bara vi jobba förebyggande? Så att, men jag vet att vi var en av de första i Sverige som använde oss av ansvarsfull alkoholservering. Så att vi har ganska lång tradition av att jobba med just tillsyn på ett strategiskt sätt. Mats vill komplettera, ja, alltså det är ett av problemen för mindre kommuner är ju tillsyn både på alkohol- och tobaksområdet utifrån att man är så små. Dels att man har bara några procent på en tillsynsanläggare, och där måste vi få kommunerna att tänka tillsammans att kanske nyttja ha en person för flera kommuner. Och också det faktum att det inte är så lätt att bo i den kommun. Om man är en kommun på 4000 invånare så ska man tillsyna sin egen kommun. De kan ju knappt gå ut och äta ibland. Alltså det är ett problem. Så att, tack för att du ställer frågan, för det lyfter ett problem. Tack, och jag tror att det får bli sista frågan. Och då, ett ögonblick, så får ni stå kvar där. Så, och med det här så vill jag tacka er allihop som står på scenen här. Jag tänkte börja här med Malin. Tusen tack. Och tusen tack Eva. Och tusen tack Mats. Och tack Mats. Tack för en jätteinspirerande förmiddag och kopplingen praktik och forskning och regionalt perspektiv tycker jag är intressant. Men sist men inte minst så vill jag tacka er för att ni har varit här. Tusen tack. Jag hoppas ni får en fortsatt trevlig eftermiddag.